vi på väg till en ny ö. Vi har lämnat vår gamla ö och vi är till en ny nu. Vart är vi på väg? Hippie Island. Där ska vi träffa våra kompisar. Vad heter din kompis då? Men inte de du har träffat nu. Vad heter din kompis från Gotland som kommer nu? Ja, vi ska träffa Robin och lite andra kompisar. Kom bara Tommy, Jeffa, Max. Vad sa du? Max är en tönt. Som inte vågar simma under vatten. Nä, okej. Ja, det ska bli jäkligt kul att träffa dem i alla fall. Så de kommer imorgon. Vi åker en dag tidigare. Och vi rullar in i Pippi om 5 minuter ungefär. Ja, nästan framme är vi. Ser lovande ut. Här står på thailändska så det är svårt att fylla i. Ja, men hur ser hotellet ut? Jag tror att... Ja, han kommer. Jag tror att vi ska bo här inne någonstans. Som är en liten stuga. Så Robin, Max, Tommy, Jeppa är på väg in med speedboat till Pippi nu. De är här om 15 minuter. Så jag ska springa iväg och möta dem. Innan ska jag knåpa ihop en liten välkomstpacket åt dem. Köpa lite alkohol och grejer och stoppa i här. Lite is, får vi se vad det blir. Thank you. Right. Thank you. Cheers. Köpt lite bira, cola, rom. Ja, det blir bra. Fucking joker. Det är bra. Fast man jävlar långt till. Det är en båt. Ja. Det är platsen vi ska också stå på. Ja. Bra. Vad kul att vi är här. Det är bra. Ja. Vill ni se det? Ja, det är samma. Och sen faller vi inte väntar på det. Då hyr vi en sån jävla lång till båt. Men alltså de där kan inte nog få. Ja, då är en halv timme. Nej. Så har vi. Så vänta. Bara för att vi inte badar med dig så ska vi vänta en vecka tills vi ska bada. Hör du inte? Men du lilla flugsvärde, det är plötsligt när du vaknar. Vi ska hämta.